vi har två låtar kvar. Och det är så jävla kul att ni är här och lyssnar. Så kul. Så vi byter av dem för fan. Sen är det är superhjältemusik i stora sånt efter oss. Det är klart vi passar dit. Vi har merch. Jag vill säga det bara, man glömde. Det ser ut så här. Skitsida! De ser ut som han. Och på honom så är det en bild på en get. Vi tar en beställning. Exakt, geten heter Holger. Och bor i Orsa. Yes. En get från Orsa. Ja, men vi klämmer om den sista låten. Det blir bra ju. Ja, för fan, det är fina låten. Det är bra att jag ska på Sverige till mig sen. Någonting jag ska göra på. Någon gång. Yeah.